Då ska vi se. Hur ska jag ändra beloppen i skål 2 för att högsta vinsten ska bli 50 kronor och sannolikheten för att få 50 kronor ska vara 2 genom 25. Så om högsta vinsten ska bli 50 kronor då måste det betyda det att den här summan i skål 1 den måste vara inblandad. Och så sen ska jag ta två stycken här då i den här andra skålen och totalt sett ska jag få 50 kronor. Det betyder att två stycken, två belopp i skål två, ska ändras till fem, eh, 30 kronor. 30 Kronor. För 30 kronor plus 20 kronor, det blir 50 kronor. Och det spelar ingen roll vilken av de här beloppen som jag ändrar. För 20 plus 20 plus 15 det blir 35 och det är mindre än 50. Så jag skulle kunna byta ut den här 15 kronor mot 30 kronor. Eller jag skulle kunna byta ut 0 kronor och 1 krona till exempel till 30 kronor. Men jag byter alltså två stycken valfria belopp i skål 2 till 30 kronor.